trafikpolisen, rutinkontroll. Ah! Kan du följa med mig ut i bilen här? Det var bara en varning alltså, den första varningen. Kan du tänka på nu att den har redan kommit? Hallå, stanna. Precis, stanna. Du stannar där. Rå! Jag har gett dig en varning. Nästa gång kommer jag gå till angrepp, vet du. Lägg av. Så du jobbar med dem, ja, precis. Du kör den fysiska bestraffningen, precis. Du kopplar upp hunden, då vet den, japp, nu blir jag kopplad. Det är ingen dum metod, den är egentligen den bästa. Den är både svart och vitt, lätt att förstå, inga gråzoner. Ja, har alla fått sina brickor? Ja. Bra. Då kör vi.